Jag heter Fredrik Segerfalk. Jag har en studio med väldigt mycket gamla analoga synthesizers. Jag älskar att göra musik och jag älskar egentligen allting som har med syntar att göra. Det började i tidig ålder, jag var nog 10 år kanske och lyssnade på P2. Och där så spelades Bachs Brandenburg-konserter på synthesizer. Jag förstod inte riktigt vad det var då, men det var lät helt annorlunda. Det är en sak som är speciellt med äldre analoga syntar. Det är att komponenter och sånt, de har satt sig lite, de har ändrats lite i värdena och den har liksom fått ett litet eget liv. Och det gör att synten också förmedlar det utåt i sitt ljud. Det lever mycket mer helt enkelt. Om man inte använder sina syntar på ett tag så kommer de att oxidera. Det vill säga att det kommer att bli lite skrapigt i pottar och sånt. Så då tar man och motionerar dem lite grann. Håller igång dem så de kommer upp i form. Och Minimogen är en klassiker av en anledning. Den låter väldigt bra helt enkelt. Den har en väldigt stark klang och karaktär och du kan göra mycket med den. Den har ett uttryck precis som en gitarr kan man säga, som en Les Paul har eller en bra Fender Stratocaster. Och bara liksom det här basala så är det kraftverksmusik. Det är ju ändå på något sätt den mest basala och den avskalade och den renaste formen av syntmusik tycker jag. Sen gillar jag ju mycket annat också. Jag gillar ju syntarna, hur de används i jazzen och hur de används kanske på lite mer eklektiska sätt. Jag har flera favoritsyntar. Om vi säger polysyntar, alltså de som man kan spela ackord flera toner på, så är det nog Yamaha CES80. Det är en synthesizer från mitten av 70-talet och den användes väldigt mycket av Vangelis bland annat. Den har både anslagskänslighet och den har någonting som heter aftertouch. Den har också en slide control. Jag är inte så där jätteförtjust i de här smöriga syntsakerna. Liksom. Jean-Michel Jarre kan vara på gränsen. Alltså. Han har gjort bra grejer men det har också gått lite över gränsen. Idag så är det ju massproduktion som gäller. Det finns ju dock små tillverkare som gör små serier av lite specialgjorda grejer. De kommer ju säkert att sticka iväg i världen, det tror jag nog så småningom. Det kommer att dröja ett tag. Det finns riktigt dyra syntar. De är fortfarande inte riktigt uppe i gitarrerna, de vintage-gitarrernas värde. Men om man tittar på ett Moog-system från 60-talet så kostar ju det 500 000 kronor ungefär. Men du kan ju fortfarande köpa en synt från 70-talet för 3-4 000 kronor. Det går alltså, så att även om priserna har gått upp ganska mycket de senaste åren. Om man vill börja med synthesizers och bara prova på det så rekommenderar jag faktiskt att ladda hem någonting till sin smartphone eller kanske till sin dator. Det finns väldigt mycket programvara som man kan testa. Det låter väldigt likt analogsyntar. Så kan man börja och experimentera och se om det är kul att hålla på med det.